Till exempel så gäller det så här. När man kör Linux Mint på datorn så får vissa Windows-program funkar. Vissa inte när det gäller Linux. Tryck på installera Wine till exempel. För det får ju liksom det mesta funka i Linux. Och sen är det bara att vänta en liten stund. Det här är helt oklippt, bara så att ni vet. Och nu kommer det upp en ruta här som säger ytterligare program behövs installeras. Tryck bara på fortsätt. Och nu vill han be om lösenordet. Och väntar. Nu är det bara att vänta. Vi ser stapeln där som det står installerar. Det här är Linux Mint senaste version. Så att ni vet. Det är bara Linux Mint på datorn. Jag med säkerhetsskäl så vågar jag inte köra vidare med Windows XP. För säkerhetsskäl liksom. Det är bara vänta. Jag har fuskat och laddat ner en exe-fil som heter Fallout.exe. För det är ett spel som jag spelar ganska mycket. Precis. Det är bara att vänta på installerar. Så kan jag visa hur man gör just det. Ja. Följ personen som jag har klippt in i videobeskrivningen. Så är ni väldigt tacksamma att följa. En väldigt god och bra YouTuber också. Och sen här. Så går man till egenskaper och sen rättigheter. Det här är Linux Mint så att jag vet inte vad ni kör men ni bakar i Wine Windows Installer. Så och sen trycker man på, du bör klicka på filen. Och vänta tills Wine Installer. Och sen är det bara att trycka på fortsätt. Tills den har laddat färdigt. Och sen är det bara att vänta. Hämtar står det nu. Det är bara att vänta tills Wine håller på. Och sen är det bara att trycka på installera igen. Och bara vänta. Och sen är det bara att trycka på next, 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 next. Som ungefär ett vanligt Windows-program. Fast i Linux-miljön. Ungefär likadant, men de flesta säger ju liksom att Linux är mer komplicerat, men det behöver inte vara fallet liksom. Man sparar pengar på att köra Linux, men man måste lära om från början liksom. Man bara har tålamod och lära sig någonting nytt liksom. Ja, tack för mig.